Vilken är den största respektive minsta möjliga produkten? Och vi kan börja med den största produkten. Största produkten får jag när jag multiplicerar så stora positiva tal som möjligt med varandra eller två stycken negativa tal med varandra som är stora. Så jag ser två alternativ här, 0,4 gånger 0,5 eller minus 0,3 gånger minus 0,6. 0,4 gånger 0,5, det blir 0,20 det här, eller 0,2. Och minus 0,3 gånger 0,6, det är plus 0,18. Och 0,2 är större än 0,18 och det är då den största produkten. Den blir 0,2. Och den minsta produkten, den får jag ju om jag tar och multiplicerar ett så stort positivt tal med ett så stort negativt tal som möjligt. Och det största positiva talet är 0,5 och det största negativa talet det är minus 0,6. Och 0,5, jag kan skriva 0,5 gånger 0 minus 0,6. Det är lika med minus 0,3. Så det är det minsta talet jag kan få då.